Nej, idag är det söndag. Klockan är 7:50 på morgonen. Vi ska åka på Pay and Jump idag. På ett ställe som ligger i Stenungsund. Så inte så långt ifrån oss. Väldigt bra. Så att jag slipper att bygga fram själv, känner jag. Så att jag ska bara hoppa en runda. Så att det blir lite som träning. Jag har ju inte kunnat vara med på en enda träning nu sen det började för... Ja, var det 4 veckor sedan. För det var har varit massa saker som hände just den dagen. Så att jag kände att en pain jump är superbra att få komma igång och hoppa lite bara se hur det känns. Så det ska vi göra idag. Jag har, ja, de fick ju mat vid typ 6:30. Så att Elisa har väl käkat upp. Och jag har packat in alla grejer i transporten. Så det jag ska göra nu är att borsta. Ja, jag klippte ju henne och alltihopa igår. Och har även tvättat. Så jag hoppas inte att jag ska behöva göra någonting mer nu. Det är fortfarande ganska torrt ute. Så jag tänker så här att jag bara kommer att göra rent hovarna liksom. Och sen så kommer vi väl att åka. Jag har pälsat på mig. Nu har jag mina chaps och massa kläder. För det är jättekallt just nu. Vi ska ha en läderglimma med oss. Eller på Elise. Hallå? Hej gumman. Hej. Gumsan. Vi ska se om vi klarar av att göra det här med att hålla den samtidigt. Hej älskling. Oj, oj, oj. Så, kom. De har ju varit ute hela natten. Så jag ställde in dem när det var frukost. Lite smutsig om benen, kanske. Kom, kom, kom. Men jag tror att vi kan borsta av det, för det ser ut som det är torrt. Och sen tänker jag att vi tar en liten svamp på de ställena som hon har fått lite skit på. Det är ju typ där vill vi inte ha. Nej. Elise är ju lite känslig för... Hö. Eller hösolage. Kan bli lite dålig i magen. Så till exempel nu ser jag att hon är lite kass i magen. Och har de täcker på så landar allting på benen av en anledning. Sådär någonting. Hon har ju redan skitit på sig själv. Så att får göra rent en gång till när vi kommer fram, tror jag. Sen ruskar hon på manen hela tiden. Det är svårt att hålla det fint då. Nöjd.
får ta och sen bedriva en halvtimme där då som, ja. Som de, men där ska de ju gå banan då. Ja, precis. Så där får vi finna 20 minuter. Men då kan jag stå in och assistera. Mm. Vi är tillbaka hemma och hoppningen gick bra. Jag kände mig dock lite ringrostig och ja, ni vet, när man byter från utomhus till inomhus så plötsligt man får liksom en chock över hur tajt allt är.
Men det känns bra. Elisa hoppade jättefint. Så att jag är nöjd med henne. Och det var väldigt kul att komma igång. Hoppa lite. Men som sagt, nu var det ganska litet ridhus i och för sig, men det var nog inte ens 2060, tror jag inte. Så det är inte riktigt standardmått för tävling, men nu är det som sagt inomhus och dags att börja liksom få kontroll på den galoppen. Så det ska vi öva på. Men jag har inte bestämt mig om jag ska tävla i år. Jag får se. Det verkar inte vara så mycket tävlingar kvar och jag har inte ens köpt licens för det år och inte för Elis heller, så jag funderar på om det är kanske helt onödigt att betala 1500 spänn eller vad det nu är för att rida två tävlingar. Så jag kanske väntar till årsskiftet och tävlar då. Vi får se. Helt enkelt. Men jag har inte så mycket mer att göra nu. Jag ska bara putsa och sånt där, släppa ut hästarna. Och jag tänker typ nästan att jag avslutar videon här. För det är väl inte jättekul att se när jag putsar och sådär. Och inte när jag mockar heller för den delen. Så jag tänker att jag säger hej då och tack för att ni har tittat. Så ses vi i nästa video. Ciao!